har precis värmt här. Vad händer idag? Ja, vi som sagt, vi har kört en 20 minuters värmning. Haft lite övningar och så. Den obligatoriska kinden här som vi alltid har inne mot äldre. Sen, ja, nu är det inte så mycket mer att vi byter om och duscha och åter och käka och hem och vila. Vad händer ikväll? Ja, då är det match. AIK kom hit, så att det ska bli kul. Hur ser en match ut för dig? Har du några speciella ritualer? Nej, det är inget speciellt, utan det är väl som vanligt bara värmning och så käka och ta det lugnt. Mellan värmning, mat och match sen då, vad gör du på din fritid? Det är väl inte så mycket heller just, alltså inget speciellt. Man får inte den här raketutvecklingen, jag eller? 21 poäng på 38 matcher. Ja, det har jag valt något som man hade kan vänta sig. På andra sidan, har ni byggt någon skoställ och tränare där ute? Ja, det är bra finnas. Det är två uppe, två stycken. Det har varit TV-området överallt. Ja, överallt. Det är typ hundratals där på det. Det är liksom, om du inte såg någonting. Ja, som sagt, så ska vi förbereda in för match ikväll mot AIK. Har lagt fram lite grejer här med taktiktavlor, lite frukt, tuggummi med Lexosol, tejp påfyllt till klubborna och till benskydd och grejer. Lite sån här till visirspray och lite sånt där. Lite pappershanddukar. Lite damasker ska jag lägga ut, lite tröjor som ska vara på uppvärmningen, handdukar, muggar och sånt där som bara förbereda. Så det är väl bara att köra igång så man får ta det lite lugnt senare. Hur mycket tejp och så går åt en matchdag som denna? Ja, jag har inte helt koll på hur mycket det går åt, liksom, ja, många rullar och sådär, men det går nog åt en 5, 6, 7 rullar kanske går det säkert åt på en match. Det tejpas ju om ganska flitigt bara från efter värmning till matchen startar och till under perioderna sen då. Även på, jag har även med tejp i bås i min ficka om det skulle behövas ute på isen, så att om de behöver byta tejp om och tejpen går sönder, så att det går åt en hel del tejp. Är det någon som tejpar mer än någon annan? Ja, vi har väl några tejpexperter. Fröberg, Ytterell är väl ganska petiga. Så de brukar jag få tejpa om hejvilt till även under matcherna. Så det kan gå åt en del tejp där, ja. Hur viktigt är det för spelarna att det är så här fint i omklädningsrummet när de kommer till EU? Jag tror de uppskattar det. För jag försöker ju ha samma rutiner varje match och göra så på mitt sätt som jag har, att det dammsugs och det görs ordning, ligger på samma sätt så att de vet att nu är det match liksom. Så att det, man försöker i alla fall vara så seriös som möjligt och låta dem få möjlighet och alla, att de känner att det är liksom game time. Är det någon som är mer pedantisk än någon annan? Nej, inte så här pedantisk så här. Ja, vissa de vill väl se stukade ut som de säger då, för när de går ut på isen, att det ska se bra ut på tejpning och såna grejer, men ingen, ja, vissa är peter som säger hur det ser ut på klubban är ganska peter, vissa inte skiter i det i stort sett, vissa klipper ut som man kan tro att de är frisör i stort sett runt klubban så att det ska se perfekt ut, så det då är väl nästan tillbaka till de här med Ytterell och Fröberg igen som är ganska noga där, så är det. Hur ser det ut med slipning då på skridskorna? Är det också på matchdag eller ja, är det? Ja, det är så här på tavlan, skriver upp på tavlan vilka som idag har slipat före match. Det är ju de som slipar alltid matchdag i stort sett, Lang och Berglund. Och sen de andra har det ju Fröberg, Olofsson vill ha en dag före match eller dag på värmning och till match. Så att det är ju, och sen är det ganska mycket slipning vanlig i veckorna när det inte är match, så att det finns att göra slipning, det ska gudarna veta. Finns det någon riktig perfektionist vad gäller slipningen? Den som slipar mest är ju Åkesson, slipar den ner faktiskt. Lilly ser lite kräsen också. Någon som inte bryter någonting, Björklund. Han har väl minst koll på slipningen. Eller som jag tycker, det är ju skönt att ha sådana som inte är så kräsna.
Han kan komma och säga, jag tror jag behöver slipa. Då kan man nästan tro att han skämtar. För det är nästan ett understatement att han behöver slipa. Han ska behöva slipa till någon månad sen. För han är ganska, han är bra. För han slipar inte ofta. Men det finns också nästan slipa. Inte varje dag, men åtminstone varannan dag. Jag vill ha en sexy gubbe i veckan. Ja, sexy gubbe i veckan. Ja, men det är ju sjukt. Ett extra glid. Mm, så de blir lite snabbare. Vem vill ha det då? Det är Henke Larsson. Olofsson, Fröberg. Hugga. Ja. Det är lite som doping alltså. Ja, lite doping. Vi gör vårt bästa för att få dem att åka fortare. Förmiddagstvätt alltså. Det här är förmiddagens svett, ja. Mm. Som då ska ha till lunch då. Faller runt och... Är det turkalsongerna då alltså? De har ju två eller tre ställen, sen har de speciellt i marscher och sen speciellt i träning och sånt, värmning och sånt. Hur ser matchdagen ut för dig? En hemmamatch så är det normalt som en vardag, det är matchvärmning 11. Är det ingen som har bett om något speciellt eller behöver hjälp eller något så är jag inte här. Sen så kommer jag till samlingen som de övriga klockan 5. Och så finns jag tillgänglig då fram till matchstart om det är någon som vill ha någonting, hjälp med någonting. Och sen under matchen är jag med och tar hand om det akuta ihop med sjukvård eller läkare. Vad är det vanligaste de brukar vilja ha hjälp med inför match? Det brukar vara lite mjukning, någon som är stel, så det blir väl lite massage. Några ljumskar eller lår eller någon rygg. Så. Och sen något piller som ska ut här där. Lite värktabletter och halstabletter. Och vad är det? Lite kunder. Vad sa du, fick du med dig? Nej, inte alla, men lite med en hälften kanske. Oj! För att ta ju två klubbor extra i båsen. Så det är lite klubbor, det är 40 extra klubbor drygt. Hur ser en vanlig matchdag ut för dig? Hur förbereder du dig? Har du några ritualer? Jag brukar jobba på morgon till 10 och sen brukar jag åka till träningen här och köra lite lätt. Och sen brukar jag åka och käka lunch på mässan och sen är det vila någon serie kanske och sen är det hit i hallen igen och sen är det bara på med laddningen. Vad händer när du kommer hit vid klockan 4:30? Nej, jag brukar väl tejpa klubborna och sen ta en kopp kaffe, ganska viktigt, mysa lite. Bara försöka må bra och skoja lugnt och ha en skön harmoni i gruppen. Tycker du det funkar bra som uppladdningen för matcherna? Vad sa du? Tycker du att det funkar bra som uppladdningen för matcherna? Ja, självklart. Man ska försöka vara så lugn som möjligt och försöka coola ner så man inte övertänder ute. Så ja, jag tycker det funkar bra. Vad går det? Du jobbar dåligt? Ja. Bra, okej. Kylen är inte skadad.
kvällens line-up. I målet, nummer 31, Johan Gisnet! Vänsterback, nummer 36, Adam Åkesson! Pinna för helvete. Vi spelar playoff förresten nu. Oavsett hur jävla man matchar blir så kör vi playoff hockey nu. Det är gött som fan. Jag går och tänker hockey och funderar hockey och fan hans moster. Det är så jävla gött. Och det tar vi med oss matcha sen. Nu jävlar är det sista här. Och då ska vi glädja oss och ha jävligt roligt efter en vinst, eller hur? Ja. Jävlar vilket gött det är. Men vet ni varför vi vinner då? Ja. Vet du varför en tar tre poäng? Ibland så tar den inte tre poäng, men när den tar tre poäng, då är det bara för en grej. We are only each other. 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 Ett, fyra, fallet lever för tre sköna poäng. De lever hit. Bra, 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 bra! Okej, lärare, vi ser alla brorsor dansa. Jag vill se alla kusar dansa. Och den som inte dansar.